Kulorna är undersökta av dåvarande SKL, Statens kriminaltekniska laboratorium. De är undersökta av Bundeskriminalamt, BKA i Tyskland. Och de har även varit på FBI i USA för undersökning. Det är så få spår på dem så att det inte ens går att säga att de här två kulorna är utskjutna av samma vapen. Däremot så råder det ingen tvekan om att det är de kulorna som är aktuella som har dödat respektive skadat makarna Palme. Det kan man säga genom att blyisotopsammansättningen är densamma i blyrester på makarnas kläder och på själva kulorna. Så det är alltså inte så att de är utbytta eller på något sätt ditplacerade, utan det är rätt kulor som är anträffade. Vi hade ju förhoppning att vi skulle kunna få klara besked från NFC, men NFC säger ju att det blir med dagens nuvarande teknik så kommer det förmodligen inte att kunna gå och binda ett vapen till mordplatsen. Och det innebär ju det att det vi har att arbeta med i stor utsträckning är ju samma tekniska bevisning som säkrades vid den här tidpunkten vid mordtillfället. Vid presskonferensen i samband med nedläggningen av Palmeutredningen förklarade åklagare Christer Petersson och spaningsledare Hans Melander att man tyvärr hade fått ett utlåtande från NFC, tidigare SKL, om att man förmodligen inte skulle kunna jämföra palmekulorna med det rätta vapnet om det hittades och provsköts. Men det utlåtandet är kriminalteknikern och vapenexperten Sonny Björk kritisk till. Han var på brottsplatsen redan tidigt på morgonen dagen efter mordet och var ansvarig för de kriminaltekniska undersökningarna i Palmeutredningen mellan 1988 och 2012, där han hade hand om provskjutningarna av över 400 vapen i jakten på Palmes mördare och dennes vapen. Vad ni letar efter i första hand? Vapen. Annan tid som gärningsmannen kan ha kastat ifrån sig under flyktvägen. Men trots alla provskjutningar lyckades de inte hitta Palmevapnet. Björks kriminaltekniska undersökningar nådde dock framgång i bland annat fallet med Lasermannen, och hans rekonstruktioner bidrog till att lösa Alexandermorden. Efter sin pensionering har han fortsatt att anlitas i egenskap av teknisk expert. Björk menar att det är avgörande att hitta Palmevapnet för att lösa fallet, inte minst med tanke på den begränsade tekniska bevisningen som finns. De enda spår som mördaren lämnade efter sig var två kulor. Men även om det finns skador på kulorna så tror Sonny Björk att det är fullt möjligt att jämföra dem med rätt vapen om det dyker upp. Det är ju så här att kulorna anträffades ju då. Den ena kulan som då gick ut med ryggen på Lisbeth Palme, den anträffades ju på andra sidan Sveavägen utav en journalist någonstans ifrån. Innan vi kom ner och började jobba där, innan vi fick upp de större avspärrningarna. Och den kulan lämnades ju till polis på platsen där då. Sen då dagen efter när vi var klara och undersökningen och allting, så var det ju en hund som krafsade fram en kula in till pelaren, vid en pelare vid nedgången till tunnelbanestationen där Hötorget då. Den hade vi ju missat. Vi hade ju sökt med metallsökare och allt möjligt, men det gick ju inte. Och den var inte synlig heller. Den var helt nedtrampad. De här två kulorna kom ju upp till tekniska roten då, och de gick sen ner till NFC där man då var intresserad av att se om det var kulorna var skjutna i samma vapen. Så därför tvättade man av kulorna i Lacknafta, vilket omöjliggjorde senare då en undersökning om Olof Palmes blod och eventuellt även Lisbeths blod då skulle kunna funnits på kulorna, och även blod och även DNA då. Sen kom ju kulorna tillbaka till Stockholm för att våran rotelchef då, Vincent Lange, skulle åka över till FBI i USA och få dem undersökta och jämförda, och sedan till BKA i Tyskland, alltså Bundeskriminalamt i Tyskland, deras stora laboratorier, för att undersökas där. Och då jag hade ju en tanke att
Kommer de med kulorna bort så är det ju naturligtvis katastrofalt av en eller annan anledning. Så att jag göt av de här kulorna och sen så med ledning av avgjutningarna så gjorde jag jämförande undersökningar i ett jämförelsemikroskop där jag då ser att det finns ju spår som går att jämföra kulorna emellan ganska bra. Och av den anledningen menar jag att det utlåtandet som är skrivet där, att det är mer eller mindre omöjligt att identifiera ett vapen till de här kulorna. Jag tycker det är felaktigt. Det är inte säkert att man når ända fram så att man kan säga att om man använder då NFC:s skala när det gäller den högsta sannolikheten att det talar extremt starkt för att kulan avlossas i den här revolvern. Men att man skulle kunna komma fram till en grad plus 2 eller grad plus 3 till exempel som talar i, som talar för att de är skjutna i ett specifikt vapen. Under förutsättningen att vapnet är ganska välbehållet då. Så det är min uppfattning. Jag har ju de här bilderna på de här kulorna och så vidare. Fotografering både i färg och i svartvitt och i jämförelse med mikroskopet som jag jobbade med. Och jag tycker ju att om man då fotograferar kulor under samma, provskjutna kulor under samma förutsättningar så att säga, så går det ju att göra en bildjämförelse. Så jag håller inte riktigt med det som står i det. Jag har ju det utlåtandet och jag tycker att det är lite för, om vi säger använder ordet, pessimistiskt då. Mm. Och det är ingen tvekan om att de är de rätta kulorna? Nej, det kan man väl säga. Det är ju så att när det gäller kula, den som hittades först, den kommer ju att kallas kula 1 då. Det var ju den som sköts snett över Sveavägen. Jag tror ju att skytten som Lisbeth Palme säger, så går ju hon och Olof Palme då i ganska rask takt i armkrok Sveavägen söderut. Och plötsligt så smäller det bakom. Hon indikerar ju inte att hon på något sätt skulle ha blivit uppmärksammare på någonting, någon händelse eller så att hon skulle ha vänt sig om eller gjort någonting annat. Och om man då tittar på fakta i sammanhanget så är det ju så att det enda fakta vi har när det gäller skjutriktningar där nere, det är ju skottskadan, alltså kulbanan genom Olof Palmes kropp då. Och om man då ställer honom på platsen där han då föll, för att kulan gick ju så att säga in i ryggen och klippte väl mer eller mindre av centrala nervsystemet, vilket gör att han stupade ju omedelbart och drog sannolikt med sig Lisbeth Palme ner mot gångbanan. Och jag tror att skytten skjuter ett skott i ryggen på Olof då. Blir lite bländad av mynningsslammen naturligtvis. Och sen när han tittar nästa gång så ser han en rygg framför sig då och skjuter mot den. Och det råkar vara Lisbeth Palmes rygg då. Jag tror inte att han har avsikt att skjuta Lisbeth Palme. Utan han fick se en rygg och han trodde att sannolikt att att Olof Palme fortfarande stod upp. Så det är min uppfattning. Och det har ju med de här fördröjningsmekanismerna och annat att göra som man talar om när det gäller skjutningar och stressade situationer och så. Så att det är det ena med kulan. Om man sen då tittar på obduktionsresultatet utav Olof Palme, så har kulan gått in till höger om medellinjen några centimeter på ryggsidan och gått ut till vänster om medellinjen några centimeter på bröstsidan då, vilket innebär att skottriktningen är från höger till vänster genom kroppen. Den går också något uppifrån och neråt, ungefär 8-9 grader. Om man då ställer Olof Palme där drar en skottkanal genom överkroppen på honom utifrån obduktionsresultatet, så kommer man att se att kulan ska träffa väggen som då var till vänster om själva tunnelbanan i gången. Och möjligen studsa tillbaka och hamna vid pelaren där den påträffades. Så det är ju det som är fakta i sammanhanget. I själva förundersökningen då, kriminaltekniska delen, så har man ju spekulerat om att blodet som är där nere är då utskottsblod, alltså blod som har kommit ut från skottskadan och hamnat på gångbanan. Men då skulle ju det i så fall vara trattformat utifrån där kroppen ligger. Så är det ju inte nu, utan det är ju blodstänken och det är ju bredast i basen.
och så rundar den av uppåt. Vilket gör att sannolikt är det frustat blod, alltså att blod har kommit. Kulan gick ju igenom både matstrupe, luftstrupe och aortan. Och blod har ju då kommit in naturligtvis i lungsäckarna. Så han har sannolikt hostat upp blod. Det är stänkbilden när man ser den nere. Det är inte utskottsblod från kulan, det är min uppfattning. För då är blodbilden helt felaktig. Om vi tar vapnet då, Palmevapnet. Det enda registrerade vapnet som inte har hittats och provskjutits ägdes av den man som granskningskommissionen kallade för GH och som jag här kallar för Christer A. Minns du honom? Ja då, det gör jag. Och du var delaktig och ledde sökandet efter just det vapnet? Nej, det funkade ju inte så, utan han blev ju kallad att komma in med vapnet. Som alla andra, vi fick ju in, var väl närmare 400 vapen som vi provsköt. Så de kallades ju, och kom de inte så fick de ju ett hembesök. Och det var väl vid ett sånt hembesök när man sökte upp honom som man fick klart för sig att han hade licensen kvar och allting, men han hade inte revolven kvar. Det är nog inte det enda vapnet som inte var provskjutet från den tiden. Nej, okej. Okay. Du har ju vapensamlarna, jag vet, Lexner som hade Smith & Wesson-revolver, han hade 6 stycken 357 Magnum-revolver som han hade tagit in. Och de, man tittade ju inte på vapenhandlarlicenserna. Och det är ju samma med den här vapenhandlarens, om vi tittar i Stig Engström-fallet. Den revolvern som vapenhandlaren hade då i 357 Magnum, han blev ju aldrig kallad att lämna in och provskjuta den. Så att det grappar nog på fler ställen bara än. Men när det gäller just direkt privata innehav så är det väl det jag kan komma på i nu, att det var Christer Anderssons vapen som aldrig kom fram. Vet du om det gjordes några fler försök att hitta vapnet mer än att bara skicka kallelse till honom? Ja, man var ute och sökte honom. Det är jag ganska övertygad om. Att de från utredningen gjorde. Jag är inte bergsäker, men jag har ett svagt, jag kommer inte riktigt ihåg, men jag har ett svagt minne av att man var ute och letade efter honom då, och han svarade ju inte då. Så då var man helt enkelt ute och konfronterade honom med och ville se vapnet, och då kunde han ju inte plocka fram det. Jo, det stämmer, de var ute med honom vid hans sommarstuga och ja, så. Minns du om Hans Ölvebro eller Stig Edqvist, om de, deras eventuella misstankar mot Christer A, som de var ju spaningsledare under den tid som du var med? Ja, nej, alltså det, jag var ju kriminaltekniskt ansvarig, alltså inte ensam från början, för vi var ju flera då, men från 1988 och fram till jag gick i pension 2012 så var jag ju kriminaltekniskt ansvarig gentemot Palmegruppen vad det gällde vapen, ammunition, ballistik och allt kriminaltekniskt. Vad de hade för teorier och vad som kom fram vid förhör och sådana saker, det involverade jag mig aldrig i, för att det är inte fakta i sammanhanget. Man måste som kriminaltekniker vara noga med att det är fakta man hanterar och att man är objektiv när man hanterar de här fakta. Plus att man också ska ha kunskap att göra det naturligtvis. Så därför jag vet inte vad man hade för... Holmer hade ju lite olika idéer vem det skulle kunna vara och det med andra. Vad de hade för teorier eller misstankar, det vet jag inte. Och inte heller vad det gällde Christer Andersson. Ja, ja, det är bra. Nej, men var bara nyfiken om man hörde snacket igår. Liksom, om det var så. Nej, men det är klart att han var intressant. Det fanns ju mycket som man var intresserad av när det gällde honom. Det vet jag ju. Ja, och vad var det för något? Nej, men alltså att han... Ja, man tyckte väl att han... Det uttrycktes väl att han skulle kunna haft motiv att göra det. Han hade ju vapen, men om han sen hade liksom... Ska vi säga, förmågan att skjuta en person rakt upp och ner på gatan och inte vem som helst utan vår statsminister, det vet jag inte om han kom så långt i bedömningarna av hans kapacitet, så att säga. Har du någon egen uppfattning om Christer A? Nej, jag har inte det. Det är ju
Man vet ju heller inte, vad jag vet så har ju vapnet inte kommit fram någon gång, va? Och det gör ju att då hänger ju det i luften. Det är klart att det är ju ett frågetecken som skulle vara bra att kunna rätta ut, men han tillhör ju den kretsen som man kan väl säga att ja visst, det skulle kunna vara han, va? Under de omständigheterna som är. Visst är det så, va? Men sen därifrån att få ner honom på Sveavägen med revolver i handen och skjutande Olof Palme, det är ju en helt annan sak. Va? Passar han in bättre än Christer Pettersson och Stig Engström, enligt dig? Ja, jag tycker inte man kan nämna Christer Pettersson och Stig Engström i samma mening. Christer Pettersson blev ju faktiskt dömd i tingsrätten för mordet på Olof Palme på grund av vittnesmålen. Sen kommer man ju upp i hovrätten och då underkänner man ju Lisbeth Palmes vittnesmål och konfrontation och lite annat i sammanhanget. Så att hade man inte misskött konfrontationen med Lisbeth Palme som man gjorde, utan fått ner upp henne. Jag var ju med i alla konfrontationsgrupperna när vittnena var där och tittade. Ja, du var ju med i själva konfrontationsgruppen. Ja, allihopa. De som var, det var, jag vet inte hur, vi höll på en hel dag. Det var ju många vittnen som var tittare. Och hade hon inte fått förkunskap att det skulle vara en alkoholist från Sollentuna och det ena med det andra utav Solu Rivedal och Jörgen Almblad, så kan ju så, och man hade haft Christer Petterssons försvarare närvarande vid videokonfrontation eller videorekonstruktionen eller ja, konfrontationerna, så hade det ju varit betydligt starkare hennes vittnesmål. Så jag menar, det, juridiskt sett så är ju Christer Pettersson den som har kommit närmast, så att säga, gärningsmannaskapet. Sen säger jag inte att det är han, men han har ju kommit väldigt nära gärningsmannaskapet. Den saken är ju säker. Någonting som jag tänkte på är att om man läser Lisbeth Palmes vittnesmål, hör henne beskriva ansiktet, så passar det in väldigt bra på Christer A också. Ja, det det var väl en av anledningarna till att han blev intressant. Att det fanns ju, förutom att han inte kunde visa upp revolvern, så fanns det väl andra omständigheter. Jag vet ju bara att det pratades mycket om honom, det gjorde ju det. Va? Gjorde det. Mm. Palmeutredningen är ju som sagt nedlagd, så nu är det ju ingen som jobbar med fallet. Om några privatpersoner skulle vilja försöka själva leta efter vapnet i någon sjö eller vad det nu kan finnas, om man till exempel utgår från att mördaren stämmer in på den så kallade gärningsmannaprofilen. Ja. Har du några tips som kriminaltekniker på vilka platser en sån typ av person skulle göra sig av med ett mordvapen? Nej. Problemet är väl, hittar man det i en sjö nu, så det går ju ändå inte att identifiera. Typ han med kulorna, om det legat i vatten sen han gjorde sig av med det, så är det ju helt obrukbart för jämförelse. Så att det leder ju ingen vart om man hittar revolven i vatten. Däremot om man hittar den någorlunda välbehållen, om man inte har skjutit en väldig massa med den emellan sen 1986 och fram till nu då. Det är ju en helt annan sak. Hur och var hur man ska leta, det vet jag faktiskt inte. Den här gärningsmannaprofilen beskriver ju en person som kanske skulle, en sån typ av person skulle spara vapnet. Det finns ett samlarvärde. Eller, ja, det hör ju naturligtvis. Eller liksom, ja. Trofé, som en trofé. Ja, och ja, då ja. Kanske han inte skulle bara kasta den rätt i sjön. Eller gräva ner den på ett ställe som där den skulle förstöras. Han kanske skulle bevara den, liksom, gräva ner den eller gömma den någonstans utan att den förstörs. Ja. Jag tänkte om du hade någon erfarenhet av det. Liknande fall. Där man I nästan alla skjutningar där jag har varit med så har ju gärningsmannen gjort sig av med skjutvapnen, om de inte har det kvar liksom, av misstag mer eller mindre, va? Och blir bundna till skjutningarna. Det har ju hänt. Ja, vi har ju haft några pistolskyttar som har licenser pistoler och revolverskyttar som har licenser på sin, som har använt dem i brottsliga sammanhang och behållit dem. Och där de har blivit fällda då för att det har gått att identifiera kulor och hylsor till vapnen. Men det tillhör ju undantagen. Och det är ju en uppenbar risk att behålla ett vapen i det här sammanhanget. Mm. Enligt Christer A då, så hans egen berättelse är att han sålde vapnet till en okänd
ung man på stan. Ja, Kungsträdgården. Kungsträdgården, ja. Precis. Om det hade varit sant, då skulle den kanske fortfarande vara i bruk i den undre världen ju. Ja. Och det skulle innebära vad då? Kan den ha bevarats på den vägen ifall den inte använts jättemycket? Eller även om den har använts kanske? Ja, har man inte skjutit oerhört mycket med den och med hårdmantlad ammunition då, alltså typ metal piercing som den ammunitionen är som användes, som är väldigt hård. Som de sliter ju hårt på piporna, men ja visst, det får man fram vapnet och det är i någorlunda samma skick som det var 1986 då. Ja visst, det är ju möjligt att man kan komma en bit på väg. Va? Jag tycker ju det med ledning av spårbilden som är på vissa bommar på kulorna som jag har tittat på. Avslutningsvis, Stig Engströms vapen, eller vapenhandlarens vapen som Christer Petersson och Hans Melander, som de skickade till NFC för undersökning. Ja. Tror du att det kan vara mordvapnet, eller? Ja, alltså, det är ju har väl blivit grad noll. Va? Man har talat varken för eller emot och man lämnar frågan öppen. Eller det gör man ju inte om man skriver grad noll som betyder att det talar varken för eller emot att det är det vapnet. Problemet där är, tror jag, att Christer Petersson från början fick en mer positiv bild av att det skulle kunna vara det här vapnet och att det var anledningen till att han själv var så positiv och trodde att det här skulle lösa sig. Det är min spekulation i sammanhanget då. Men sen då så görs ju en slutgiltig undersökning av det tydligen. De hade det ju ganska länge, va? Det var väl över ett år de hade det, ett och ett halvt år någonting. Och det är ju helt onormalt att ha ett vapen under så lång tid. Bara för att kunna fastställa då att det inte är det vapnet. Va? Det är inte rimligt. Så någonting har ju pekat i den riktningen. Och då måste man också ta i beaktande hur NFC då redovisar sina undersökningsresultat. Man i det här fallet ställer upp två hypoteser mot varandra. Att huvudhypotesen är att det är det här vapnet som kulorna på brottsplatsen nere på Sveavägen har avfyrats från. Då. Alternativa hypotesen är att det är ett annat vapen. Bara det FBI sa ju att de var säkra på att det var skjutet i en Smith & Wesson. Och då skulle ju fabrikationen eller fabrikatet stämma. Det är samma kaliber, du har samma bommått och samma räffelmått som kulorna där nere. Bara det skulle ge en grad plus 2 om man gör den hypotesuppställningen som NFC gör i vanliga fall. Här har man väl inte riktigt vågat att skriva grad plus 2 med ledning av de uppgifterna. För de har ju uppenbarligen inte hittat några detaljer som sammanbinder eller särskiljer kulorna ifrån provskjutna kulor från den här revolven. Och då kan man ju säga att man kan inte säga att det inte är den när man får det resultatvärdet. De gör ju värderingen utifrån hur kulorna ser ut idag och hur de ligger i. Och den personen som har, det är ju en person som heter Patrik Hertzman som har skrivit det där utlåtandet. Men han har haft hjälp utav en väldigt duktig pensionerad vapenundersökare där nere. Och den är pensionerade vapenundersökaren är ju den som har tittat på det här och kommit fram till att som kulorna ser ut nu så finns det så att säga en väldigt liten grund för att kunna identifiera ett vapen till kulorna. Men jag göt ju av dem och fotograferar dem i jämförelsemikroskop i mars 1986. Och det är en jäkla skillnad. Metall oxiderar och de här har ju plockats fram och tillbaka ända tills det digitaliserades då. Och det är klart att det påverkar ju kulorna över tid. De har säkert rätt när de säger att med det grundmaterialet de har där nere nu så kanske det inte är möjligt att göra det. Ja, jag förstår. Ja. Ja. Nej, men det var väl det jag hade på hjärtat just nu. Ja, sure. Jag tycker han är intressant i alla fall att ta upp. Ja, det är absolut. Alltså, det kan jag hålla med om att han är intressant. Det är definitivt. Ja, ja, spännande. Okej. Okay. Ja. Ja, men du, stort tack för att du tog dig tid. Ja. Även denna gång. Okej. Okay. Okej, ha det så gott. Ja, detsamma.